May the force be with you. Beautiful flesh. Revolutionen, så kom det flyg från Havanna direkt till Miami. Och de vita skulle fly, de vita rika. Alltså kubaner? Ja. Here they are. Represent Claudio Juan. En dag ska jorden vila på att jag fick hitta blodet sanden för min annan få. När jag var liten så spelade jag ett OS-spel. När man var tvungen att trycka på knapparna för att springa det. Ja. Och Sovjets nationalsång var inte nationalen. Vad är det? Samma låt? Ja. Och i kampen mot galen, sista striden det är. Den går på. Internationalen mot alla lycka barn. MP3-spelare på ett dator. Och i kampen mot galen. Man hade i början. När man bara laddade ner låtar. MPG då, fan det var. Tro inte på vad jag säger, jag ljuger åt dig. Som jag. Som mig. Konstigt ljus det där. Bra jag. Nej, ja. Vill du ha den här med dig? Vill du ha majs? Freedom fries. Ey, vill du ha majs? Majs? Du får dem några timmar. Jag har tyvärr ett dumt den. Så du får sen. Ja, tack. Chocolate majs. Thank you. Yummy. Sweet corn. Bra. Frank. Then check him. What?